Bra, jag tänkte att man kanske ska ställa sig på de här. Bra, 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 bra. Ner, ner. Aj, asså. Bra, Anna! Woho! Woho! Kom igen, Anna! Bra! Över. Ska över nästa också. Benen om, benen om. Bra. Det blir mycket bättre när du filmar, för då är det ingen som kommenterar. Kom igen. Benen om. Det är en grå, men det är bara att hoppa. Bra. Inget fel än så länge. Hopp, nej. Det verkar som att hon sa att hon stannade där i vattnet. Ja, men hon rörde inte ner fel väg. Hon så stannade? Nej, men hon rörde ju inte genom pinnarna. Genom väg. Ja, men hon får ju inte stanna när hon rider liksom anridning. Hon rörde inte anridning mot vattnet. Hon rörde ju liksom på ett annat håll. Jag har en gran mitt i vägen här, men det blir nog bra ändå. Kom igen, hoppa. Bra!